Vad innebär det att vara socialt kompetent enligt dig? Socialt kompetent, ja, då har man väl förmågan att kunna kommunicera och man har stora öron, man är duktig på att lyssna, man är duktig på att nätverka. Någonstans så är man väl en bra människa. Vad betyder den sociala kompetensen när ni rekryterar personal? Det beror sedan självklart på vilken befattning man har, men jag tror att vi strävar efter vad vi bygger ju bostäder och var ledande. För oss handlar det mycket om kommunikation. Så det är ju en viktig egenskap hos oss att man är intresserad av andra människor. Jag har jobbat i över 30 år och nästan allt handlar ändå om relationer och det måste man kunna vårda även på ett jobb. Kan man träna upp sin sociala kompetens, tror du? Absolut. Jag tror att det är ingenting som liksom man får med generna, utan det tror jag man kan lära sig en del. Blir kanske någon lagkapten i något skollag eller man kanske jobbar på scouten eller sjunger i någon kör. Jag tror att man faktiskt har förmågan att lära sig någonting nytt varje dag.